god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag den 8 juli och klockan är så mycket som 10 på morgonen. Och jag står här i badrummet. Jag vet inte vad jag pysslar med. Jag har suttit här ett par timmar och jobbat vid datorn och fixat blogginlägg för dagen. Jag har varit inne och väckt Jesper och han vill inte vakna fast klockan är 10 på morgonen, så jag bara jag går igen. Nej, men alltså jag väcker honom varje dag vid 10, för ungefär då jag har jobbat klart. Och han går inte upp om inte jag väcker honom, för det var en dag på hela den här semestern hittills. Och nu har vi varit här i 2 veckor som han har gått upp självmant. Och då kom han upp efter klockan 12 och då har liksom halva dagen gått innan vi har kommit ut till poolen. Då har klockan liksom blivit 2 innan vi kommer ut. Alltså då tar det jättelång tid. Men idag vill han inte gå upp, så jag bara hepp, det var ju synd. Men jag tänkte att eftersom att jag ändå är ensam nu och inte gör någonting och jag har jobbat klart och jag vill inte bara stå här och titta i väggen, så tänkte jag att jag ska göra någonting produktivt. För att imorgon kväll, natt, så kommer, det här är ju Jespers pappas lägenhet, och då kommer Jespers pappa, hans sambo, sambons son, dotter plus en pojkvän. Och vi ska idag och imorgon börja städa ordning lite här, så att jag menar så man kan inte stå så här som vi har lagt upp den när resten av gänget kommer. Och vi kommer hänga med dem i 4 dagar, tror jag. De kommer imorgon söndag och vi åker hem på torsdag kväll. Japp. Och jag ska börja göra ordning lite. För att en sak som jag känner att jag kan göra nu utan Jesper, det är här inne. Här är alla vattenflaskor och lite läsk och sånt som vi har druckit nu den här tiden vi har varit här. Och det som är lite dumt, det är att här i Palma, eller Spanien I guess, så pantar man inte. Jag fattar inte. Alltså det måste ju liksom, de bara slänger allt sånt här i papperskorgen typ. Jag fattar inte det. Varför pantar man inte när man nu ändå är i, om man bor i ett sånt land där man behöver köpa vatten för att man inte kan dricka det ur kranen, varför gör man då inget bra av det och pantar dem? Alltså det kanske finns någon jättelogisk förklaring på det här. Så i så fall får ni gärna berätta så att inte jag liksom lackar ur på det här landet utan någon anledning. Men det är bara tanken som jag har just nu, att väldigt konstigt att man inte pantar. Men jag i alla fall. Jag tänkte att jag ska försöka få med mig, jag tror inte jag kommer få med mig allt det här. Kanske får jag med mig allt. Så ska jag gå ner med det här till sopstationen och lägga det där. För då är det en sak som mindre som jag och Jesper behöver göra sen när han är vaken. Det går bra. Jag fick med mig alla 3 påsar, vilket känns grymt, för då slipper jag gå flera gånger. Och det är väldigt, väldigt varmt ute idag. Men som tur är så är det inte särskilt långt till den här sopstationen. Nu är det avklarat, punkt nummer 1 på städningslistan. Så får vi se om Jesper har någon lust att gå upp och vakna nu då. Jag tror dock inte. Han är en riktig person som sover riktigt länge. Och jag är inte det. Välkommen till en ny fantastisk dag här på Palma de Mallorca. Here I am, thank you very much. Och vi har precis, eller jag har precis gjort frukost och det är som vanligt de här rostmackorna. Jag börjar tröttna på dem. Och jag längtar hem till mina smoothie bowls. Men snart är vi tillbaka hemma. Till smoothie bowlsen och inte rostmackor med marmelad. Ja, det är sjukt ändå att man kan längta hem alltså. Ja. På semester, men vi är bara... Ja, jag tänker komma hem till vår lägenhet. Jag älskar vår lägenhet. Den är faktiskt väldigt skön. Men den här är också bra. Ja, ja. Men alltså det är ens egna. Det är det. Ja. Det är det som är skönt. Ja. Vår säng, maten som finns där. Det är ändå ganska bra utbud ändå. Ja. Men vi tänkte faktiskt, för att det är molnigt idag.
Och jag vill gärna filma en sån här provar vegansk godis fast Palma Edition Spanien. Så att vi ska, jag har hittat en vegansk butik här och jag tänkte att vi skulle cykla dit nu efter att jag käkat frukost och handla lite gottis eller liksom såna veganska grejer som finns här. Och spela in en video. Vad tycker ni om det? Alltså jag tycker i alla fall att såna videos är kul att titta på. Så att jag ska göra en till sån. Jag har ju gjort några tidigare fast hemma i Sverige. Jag kan länka dem här nere. Och de har, de flesta vi tyckt om. Så jag tänkte att då ska vi göra en till sån. Det blir kul. Yes. Nej men gud, du kommer inte med. Det är inte så vidvinkel. Nu ska vi käka frukost och jag måste hämta solglasögon. I can't see shit. Idag är jag inte nervös för att det är en cykel med frambromsar, utan idag är jag nervös för att jag vet hur svettig jag blev igår när det inte var sol. Ja, det kommer nog vara rejält svettigt. Så att idag har jag tagit upp håret i en tofs och då blir det säkert inte lika varmt i nacken, men det lär fortfarande bli varmare än vad det var igår. Goals! Okej, okay, är du beredd på svettfest? Ja. Nu har vi cyklat till Santa Catalina och man är lite svettig, jag måste säga så. Kolla Jeppes rygg. Vem är jag om då? Va? Ja, det syns kanske, jo det vet inte om det syns på kameran, jag ser inte det för ljust, men du är blöt. Jag är blöt. Och vi parkerade precis våra cyklar här. Och så sa vi att de hade en jättefin sån här med massa typ strandkläder. Det här är hur härligt som är. Den här tycker jag var jättefin, tänk att ha den här på stranden. Eller den här. Åh, vad fin. Jesper håller på att svettas ihjäl så han gick och köpte vatten och satte sig på en bänk. Han pallade inte med mig, men gud jag tror jag måste shoppa. Vad kul, vad fint. Titta på den. Jag vill typ ha båda. Gud vad fint. Okej, okay. Jag skulle precis gå och ta ut 25, eller jag skulle ta ut 30. För att jag skulle köpa en av de här klänningarna på den här liksom marknaden. Och då tänkte jag att det kostade 300 kronor. Då tog jag 300 så jag tog ut 3000 kronor. Och nu skäms Jesper över mig. Det här är varför jag ska hålla koll på banken. Oj, det är ändå för mina egna pengar jag råkade ta ut, men ja, jag får helt enkelt gå till en Forex när jag kommer hem och växla in dem. Det var ju inte riktigt meningen att jag skulle ta ut 3000 spänn, men vad jag. Fan. Jag vill jag ska ta hand om pengarna. Ja, men ja, nu ska det här är ju inte anledning till varför. Nu ska jag i alla fall få köpa min lilla klänning. Och den kostar 25, inte 300. Nej, precis. Betala 25 och inte 3000. Nej, jag ska inte lägga fram 3000. Okej, okay, jag ska inte göra fel nu. Här igen. Det var på den restaurangen där vi käkade häromdagen. Och veganbutiken ska ligga här. Här har de massa ost. De här har de ju på ICA i Sverige. Ja. BioLife. Och sen de här, Greek style, har de ju också väl på ICA. Och de här tofu. Ja men sån här har jag ju köpt någon gång. Cream cheese typ. Här är den läsken du brukar dricka också. Inte att vi cyklade, annars kunde vi köpt glass. Ja det är sant. Och de har ju åkt det här. Ja. Ah. It's Swedish. In Spain. Men gud, alltså tänk om vi hade haft sån här glass i Sverige. Gud vad synd att vi inte kan köpa. Nej, men det kommer smälta. Nej, vi får köpa nu. Men jag vill göra det på videon. Titta, här står det Fry's Family. Är det samma som Hälsans kök? Det ser nästan ut som det. Gör det inte? Jo, det är... Jag tror att det ser ut som Hälsans kök. Och här har du ju corn. Hela butiken här är alltså helt 100% vegansk. Men gud, nu ångrar jag faktiskt att vi tog cykeln. Nu jag ångrar det. Jag hade velat träffa med mig lite frysta grejer. Och typ ost och glass. Frysta grejer, ost. Men glassen. Vi köpte massa gott. 7 olika saker som jag ska, som vi ska testa tillsammans. Eller vill du vara med? Ja, det är klart. Ja. Om jag får. Ja, det får du. Jag vet inte. Det är bara det är din blogg liksom. Det hade varit jättekul om jag fick vara med. Du får vara med. Men sakerna vi köpte fick ni inte se. För det ska liksom vara överraskning tills den dagen. Men ska vi gå in här och kolla också bara för att... Ja. Titta, det här är en till veganbutik. Vegansk alkohol. För att nämligen är det så att all alkohol inte är vegansk. Ja, det är en vanlig vin alltså. Det är 13% är det. Jajamän då. Jajamän. Det hade varit så grymt om vi hade typ en sån här butik i närheten av ja, våra lägenheter. Nu är det här jättenära, alltså det känns som om man ska köpa gris måste man nästan ta taxi för det är så varmt ute att allting smälter ju. Och dadlar, gud vad gott, fast vi har jättemycket dadlar hemma i lägenheten. Det har vi. Här är ett tips, det här är min favorit veganska proteinbar.
Eller inte just den här har jag inte smakat. Men det här märket Pulsin, jättegoda. Så det är ett tips som brukar finnas på Coop. Mm. Vi ska ge ett nytt försök på den här veganska glassbaren nu. För att nu börjar faktiskt klockan närma sig 1. Och då borde deras siesta vara slut. Yes. Jag är skittaggad för att jag har velat gått hit nu sedan maj. Äntligen! Glass! Ja, som ni märker så är jag ju en glass-tjej. Jag älskar glass. Gud! Alltså hur bra kan det bli? Organic, dairy-free, organic, plant-based, soy-free, natural, cruelty-free, gluten-free. Ja. Yeah. Det är mycket fritt så man undrar ju vad det egentligen innehåller. Bara nyttiga, hälsosamma saker. Och gud vad spännande, fast de sover fortfarande. We're sleeping. Åh, oh, vakna! Sådär, nu har vi fått vår glass. Här är din. Och här är min. Och jag blev lycklig för de hade vegansk chokladglass och det är inte ofta. Den var god. Får jag smaka? Mm, den var jättegod. Kokos och hallon. Mm, den var godare choklad tycker jag. Och så har jag acai här i botten. Men jag kan inte hålla kameran och äta glass samtidigt så att det här var det ni fick se av glassen. Väldigt nice. Ja. Du kan feed me. Nej. Men den här heter alltså Cream Crew och alla glassar de hade var helt veganska. Jättebra och där hittade jag via appen Happy Cow. Really nice. Mycket bra. Nu har det gått ett par timmar och vi har legat i soffan och bara slöat och typ eftersvettats, duschat och chillat lite till. Och nu ska vi göra en drink. En grön drink. Så att jag har massa spinat. Kiwi och mango och ingefära. Jag tycker vi ska ha en till kiwi, men ja, citron också. Ska vi köra då? Yes. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. Gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. So, now it's done. Och det blev i slutändan 2 stycken, så att det här är en med spinat, kiwi, mango och vatten. Det är mycket godare än vad det låter. Den är jättegod. Och den smakar nyttigt på ett bra sätt. Och den här är ingefära, citron, vad heter det igen? Spenat, vatten, avokado och passionsfrukt. Så det blev faktiskt väldigt bra och det låter kanske inte jättegott med så här spenat och vatten och sånt. Men med alla de här frukterna så blir det kanongott. Det ska inte vara bra, eller? Vadå? Det ska inte vara gott, det ska vara bra och nyttigt. Det är klart det ska vara gott om man ska, jag tycker om man kan göra någonting gott så ska det ju vara gott. Men nu... Nu så ska vi helt enkelt bara sätta oss ner och avnjuta en grön, hälsosam drink. Det är förresten strandklänningen som jag köpte idag. Var inte den här jättesöt? Titta på ryggen. Om jag lyckas filma. Ser ni vad fin? Och den här kostade alltså 25 euro på en liten marknad. Den här är hur perfekt som helst. Jag tycker den var jättefin med de här ärmarna. Och det är verkligen så här perfekt strandtunika. Jag kan inte kalla den klänning för den är väldigt kort. Men jag är lite kortare fram och lite längre där bak som i alla fall täcker stjärten. Och nu så ska jag gå och fixa lite tvätt. Vi har precis tvättat en svart tvätt. Men ska nu slänga in en vit också så att vi har alla våra kläder tvättade nu. Och allting i ordning tills gänget kommer imorgon. Ska jag säga vad det värsta med Palma är? Att det är bajs överallt. Till exempel, här är det bajs. Här är det bajs. Här är det bajs. Där är det bajs. Här är det bajs. Ja, jag tror vi fattar. Här är det bajs. Alltså ni ser. Det är bajs där. Det är bajs där. Alltså
Det är verkligen bajs överallt. Och jag tror att det är en blandning av att katterna bajsar och att hundägarna... Inte men alltså, det luktar liksom bajs när man går på gatan bara. Och jag stör mig lite på att folk inte plockar upp efter sina djur. Katterna är ju en sak, men hundarna, man kan faktiskt plocka upp efter sina hundar. Nu i alla fall är vi på väg till den här lilla butiken som vi var i häromdagen för att se om de har kokosmjölk där. För Jesper ville ha mer av den här thaien som jag lagade här om kvällen. Och... Vad sa du? Magnifik. Magnifik. Ja, det var ju kul att han tyckte det var god, men vi har alla ingredienser hemma förutom kokosmjölk. Så nu håller vi tummarna att det finns kokosmjölk. Ah, det finns. Vi tar en sån då. Ja. Eller två. Hur gammal är den här då? Nej, den är på 2018. Den här tar vi. Gud, vilken tur vi har. Jag var ju lite väl lite. Nice! Då vet vi vad vi ska käka till middag. Yes, är det någon mer? Och detta blev resultatet av thaien. Visst ser det så gott ut. Och till det så ska vi ha Lis. Så perfekt. Och hemma när jag gör den här, då brukar jag tofu också. Nu var tofun slut här hemma för att sen sist vi gjorde. Men detta är resultatet. Så gott. Och receptet på den här grytan hittar ni såklart på min blogg och det länkar jag i beskrivningen. Vi har faktiskt suttit och käkat middag tills nu. Eller inte käkat middag, men suttit där ute på balkongen och pratat. Och suttit där helt enkelt med middagen tills nu. Och nu har vi precis kommit in. Vi har tagit hand om disken. Och vi har bäddat i vår sängsoffa med kuddar och täcke från sovrummet. Så vi ska lägga oss och titta på en film och bara... Misa nu innan vi somnar, för att det är faktiskt sista kvällen så vi får ha den här sängsoffan. Sen imorgon måste vi ställa tillbaka den som det ska vara, eftersom att resten av gänget kommer då. Men det blir kul det med. Så att jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen nu, för att mycket mer så här sker inte ikväll. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra, och i så fall får ni jättegärna lämna en tum upp. Och så ses vi igen på torsdag 6:00. Så till dess, ha det bäst. Hej då! A feel good day. It's a feel